Enemy in sight, enemy in sight. Okej, Leif, pass på stort vildsvin 200 meter framåt till höger. Träff, Billy, träff! Snyggt, Leif. Enemy down, enemy down. Bra, Billy, kör! Okej, Leif, pass på stor jävla älg 300 meter framåt till vänster. Ready to engage. Träff, Billy! Fuck you, good sniper, Leif! Kom igen nu, lätt nu. Billy i frysen! Träff!